Sean Khalifa, man. Nu är det dag ett som vi faktiskt ska träna. Klockan är? Klart är 9. Ja. Alldeles för tidigt för en lördag om du frågar mig. Ja, det är... Skogsväg. Vi kom precis in på mässan. Vi har fått våra fina band. Ja, vad finish. Ja. Jättesnygga då. Nu väntar vi på att få komma in och börja träna. Och det tar bara 40 minuter, så vi sitter lugnt och stilla. Lugnt och stilla sitter vi. Du kliar inte alls fingrarna. Oj, Chandler, you get one. Sean Khalifa, man. Don't change. Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah, perfecting my passion, thanks for asking. Couldn't slow down, so we had to crash it. You look plastic, we bout cash. I see some people ahead that we gon' pass, yeah. I never feared death or dying. I only fear never trying. I am whatever I am. Only God can judge me now. One shot, everything rides on tonight. Oh, hit that. Kommit Ica Maxi och vi ska ha tacos för att vi är försenat. Särskilt när jag har kört fel så att vi har kört en timme extra. Men det var egentligen inte min förtjänst, det var Nils fel. Det var det mitt fel. Det var du som sa att jag skulle stänga av GPSen. Det var Tages fel. Ja, William, de har Lego Star Wars, William. De har Millennium Falcon. Har de det? Ja. Då köper vi det med en gång. Ja. Ja, det gör det inte att jag har jättelågt blodsocker och är förbannad. Nej. Vi köper Star Wars. Jag behöver det. Jag behöver Lego, vill jag. I need it more than I need blood. Jag vill se mataffären. Det är snorungar som skriker precis överallt. Och fula mammor. Och snygga med faktiskt. Jag har lite lätt panik faktiskt. Nils skickar mig efter mjölken, men det finns ingen mjölk. Jag vet inte vad jag ska ta vägen, jag får panik! Ah, Nils! Här är ni äntligen! Jag har letat överallt efter er! Tänkte att det skulle vara att var jag skulle hitta er i godiset. Du får hjälpa dem att fylla en godisbrunn. This is a paradise. Swag. Vi har nu vitlök. Sluta med det. Man kan ju lägga så här episk musik över att filma om bilen. Så kommer alla att tro att den är jättefancy. Vi ska köra regular ordinary freerunning mealtime. Och då måste man skynda sig till maten. Ja, ser du? Där är köttfärsen och den vänt. Köttfärsen steker. Ja. Jag måste dit och röra om. Spring Nils. Då skyndar vi oss. Yeah! Det är så det går. It's all about efficiency. It's all about efficiency. Åh nej, jag glömde någonting här borta.